Nu sjunger dagarna sin ljusa sång. Det är april, det är vårljus. Det är regnskurar, det är sol och det är moln. Nu sjunger dagarna sin ljusa sång. Vi i RPG i Betlehemskyrkan här i Göteborg, vi fortsätter våra sändningar på YouTube varje onsdag klockan 11. Men till hösten då hoppas vi att vi kan ses här i Mariasalen i Betlehemskyrkan. Idag har vi fyra musikanter och texttolkare med oss. Irene Myrén kommer att sjunga. Majvor Sigvardsson spelar piano och orgel. Svante Myrén kommer att läsa två dikter. Och Majvor Evenmyr kommer att spela tvärflöjt. Jag heter Kerstin Ekberg och jag är ordförande i RPG i Betlehemskyrkan. Nu är du välkommen att lyssna och njuta, kanske känna igen och kanske nynna med. Så stiger dagen ur nattens mörker, som ljuset kommer i mars-april. Du som mig skapar och ger mig dagen, nu sjunger livet sitt lov till öppnar någon sin famn i kärlek. Ett leende blir min frusna själ. Och Jesus Kristus, du Gud och människa, nu sjunger livet sitt lov till. Allt är nära och andas trygghet, när fantasier blir verklighet. Då heligande är du min frihet, nu sjunger livet sitt lov till dig. Hjälp av Thomas Boström så öppnar vi fönstret mot våren och livet i den här lilla musikstunden som vi ska göra tillsammans. Men nu kan vi inte vänta länge med att få brista ut i en av vårens mest sjungna sånger. Och du har säkert, liksom jag, sjungit den i skolkören år efter år. Och nu likt Ronja Rövardotter så vill vi brista ut med full hals och sjunga Nu grönskar det i dalens famn. Och melodin, vet ni, den är ju hämtad ur en bondekantat av Bach själv. Och var med och sjung nu! Grönskar det i dalens famn, nu doftar äng och lid. Kom med på vandringsfärd i vårens glada tid. Var dag är som en gyllene skål till bredden. Sol och doft, ty doft.
stadens gråa hus vi glatt får kosa styr och följer vägens vita band mot ljusa äventyr. Med öppna ögon låt oss se på livets rikedom som gror och skyder. Hoppas att ni inte har för långt bort till era psalmböcker, sånger och psalmer. Nu tänkte vi att sjunga en av de mest livsbejakande sånger som jag vet. Och det är Sören Janssons sång Glad att få leva. Och man kan förundras över att han skrev den, som har varit rörelsehindrad på grund av polioförlamning större delen av sitt liv. Sören Jansson lever fortfarande. Och nu sjunger vi, tar vi fram 644, sa jag rätt nu? Ja. 644 i sånger och psalmer, så kan ni följa med. Glad att få leva, att bara få finnas i denna Guds sällsamma värld. Glad att få känna hur livet fungerar, se ängarnas blommande flöd. Glad att få gå under regntunga skyar och lyssna till ärkornas driv. Sekunder, ty glädjen hör människorna till. Glad att få leva de solljusa stunder när livet är blommor och sång. Glad att få leva när prövningen kommer och dagen blir töcknig och lång. Glad att Gud lyssnar på glada sånger i en tid som den vi har nu. Vårens sånger, de andliga vårsångerna dessutom. Det är någonting som vi har längtat efter. Och nu får vi lyssna till fler sådana underbara sånger. Innan dess så tänker jag på Dan Andersson. Dan Andersson, 12-åringen. Som jobbade som hjälpreda i skogen. Han som diktade om livets dunkelhet och om längtan efter andlig vårvärme.
tillsammans med kolvaktare och tiggare där i Dalaskogen. Från det mörka som många har varit med om det här året, så är det värt att tänka på vad han har skrivit. Då han sa: det jag älskar, det är bortom och fördolt i dunkelt fjärran. Och min rätta väg är hög och underbar. Och jag lockas mitt i larmet att bedja inför Herran: ta all jorden bort. Jag äga vill vad ingen har. Så fortsätter han: ej av denna världen var jag. Och oändlig vedermöda led jag för min oro och min otro och min heta kärleks skull. Men så kommer han in i den andliga vårvärmen när han lämnar den mörka skogen och beskriver evighetens framtidsvärme. Då han säger: vid en snäckbesållad havsstrand står en port av rosor tunga. Där i vila multna vraken och de trötta män får ro. Aldrig hörda höga sånger lik fiolers ekon sjunga under valv där evigt unga barn av saligheten bo. Nu ska vi lämna Dalaskogen och så ska vi gå till västkusten och vi träffar på Evert Taube då han sjunger om klosterflickorna. Lyssna. Klosterflickornas visa kommer här då av Evert Taube. Är det inte långt till Lasse Dahlqvist? De levde ju samtida. Evert Taube visserligen 20 år äldre än Lasse Dahlqvist, men de dog båda på 1970-talet. Och nu så får ni gärna stämma upp med mig.
i en av hans vårutrop. Så här, Majvor. Tänk att jag känner pulserna bränner, men jag vet inte alls vad det är. Något ska hända, men vad ska hända? Kan det vara möjligt att våren är här? När solens varma strålar smälter snön och vinterns iskor ger upp sin kamp mot sjön. När spröda knoppar syns på björk och rön, då börjar livets små blyga tussilag och tittar fram. Som stjärnor glimmade i vägens damm. Vi är nyss från solen fått ett telegram. Nu börjar livets vår. Naturen spelar upp en syn. Till moder jord. Det är den evigt tunga melodi som ej tolkas i ord. När första lärkan sjunger i det blå, en sång som heter säker på, då börjar livets år. När första lärkan sjunger i det blå, en sång som heter man bör vara två, då kan man vara ganska säker på, så börjar livet. Ja, steget är lite längre, både musikaliskt och geografiskt nu, när vi ska få lyssna på Våren av Grieg som Majvor spelar. Thank you.
får ni gärna ta fram era sångböcker igen. 651. Det är en sång som heter Se på himlens många fåglar. Och den är skriven, och det är en psalm tycker jag som är så värd att sjunga. Och den är skriven av Göran Bexell, verksam i Lund, teolog och rektor för universitetet och etikprofessor. En vacker psalm om fåglarnas frihet, kan man säga som en metafor då, för att våga leva med Kristus som förebild. Den passar väl in också i tiden efter påsk. Se på himlens många fåglar, hur de flyger i Guds famn. Se på blommorna och träden, hur de växer ur Guds jord. Se hur människan knyter handen hårt kring jagets egna liv, vill förfoga över livet, jagar efter vind och vinst. Se hur Jesus Kristus lever fri. Poeten Ylva Eggehorn har översatt en psalm skriven av en dansk diktare, en studentpräst och kyrkoherde, Janke Jörgensen. En psalm som kanske är obekant för många av oss. Jag har nyligen själv hört den. Texten låter så här. Nu lyser 1000 glädjebloss i kyrka och kastanjen. Så här låter melodin. Nu lyser 1000 glädjebloss i kyrkan och kastanjen. Nu döper jord och himmel oss med paradis champagnen. Det är en vårdag, lätt och fin och bättre än det bästa vin är kärleken, min kära. Nu stiger det ur stad och by, ur skogen och ur bäcken en gammal lovsång, evigt ny, som sparvkvittret i häcken. Ett jubel dånar som ett skalv mot kyrkans och mot himlens valv. Tack gode Gud för livet. Det är en dag när man törs tro och hoppas på det bästa. En helig dag så slår en bro till främlingen, min nästa. När doften av syren når ut till kvinnor, män och barn till slut och får oss att förundras.
Det är en dag så hög, så djup som hav, som gränslös himmel, som ensam gråt, som svindel, stup, som fåglars fria vimmel. En dag när vi går in och ut och hämtar kraft ur källan. Gud, allt grönskar efter vintern. Idag går livets träd i blom. Det sjunger i dess krona. Vi är dess grenverk under löv som läker och försonar. Gud växer samman med vårt liv. Han andas med oss. Så förbliv i kärleken, min kära. Den här vårvisan var skriven av Atle Burman, poet. Han har skrivit många diktsamlingar och en hel del har också blivit tonsatta. Och med det så vill vi tacka för oss och önska er alla en riktigt glad ny vår. Och vår sista sång blir en sång eller psalm av Per Harling, nutida psalmförfattare.
morgon och afton, början och slut, yta och kärna, höjder och djup. Allt tillhör dig, Gud. Maivor Sigvardsson, Svante Myrén, Maivor Evenmyr. Nu har ni också hjälpt till att göra livet rikt. Och så Lars Tenfelt, vår tekniker. Ständigt uppmuntrande och fixande. Varmt tack. Nästa vecka, klockan 11 på onsdag, då blir det ett samtal inför söndagen med omsorgspastor Per Duregård och en gäst. Vill du veta mer om RPG i Betlehemskyrkan? Ta gärna och titta på Betlehemskyrkans hemsida, fliken seniorer. Du kan också ringa till Betlehemskyrkans expedition. Om du vill så kan vi skicka dig vårt vårbrev. Välkommen tillbaka.